Psykologin har begrepp för ett läge då vi känner att vi är in the zone. Alltså att vi är helt uppslukade av en aktivitet så att vi känner att liksom tidsuppfattningen helt försvinner. Under detta läge känner vi också att vi kan göra saker utan ansträngning, men med hög behärskning. Och detta ser vi ofta när människor håller på med sport, konst eller något annat kreativt. Och när vi utmanas, alltså när våra förmågor utmanas och vi får direkt feedback av det vi håller på med. Och detta läge kallas för flow. Och detta ska vi kolla på idag, detta begrepp. Och vi kommer också relatera detta till gaming eller när man liksom spelar tv och dataspel. Och vi kommer också kolla på det här med beroende just till tv och dataspel. Har flow ett finger med i spelet just till beroenden? Och detta begrepp, det vill säga flow, myntades av en ungersk-amerikansk psykolog som har ett namn som jag kommer ha väldigt svårt att uttala. Så det låter så här. Mihaly Csikszentmihalyi. Mihaly Csikszentmihalyi. Mihaly är förnamnet. Jag kommer referera till honom som Mihaly. Och detta begrepp myntades på 70-talet när den positiva psykologin började växa fram med bland annat Martin Seligman och då Mihaly. Och Mihaly kom på detta begrepp när han undersökte lycka, alltså mänsklig lycka, och försökte hitta liksom en optimal upplevelse. Och han refererar mycket till Aristoteles att mest av allt så söker människor efter lycka. Och det var därigenom han då hittade detta begrepp. Flow. Och Mihaly har också skrivit en bok som heter Flow, The Psychology of Optimal Experience. Och där man kan läsa just om begreppet och lite historia över hur han kom fram till detta begrepp. Så vad finns det då för komponenter i flow? Alltså vad är symptomen, vad är kännetecknen för flow? Nummer ett. Intensiv och fokuserad koncentration på den aktiviteten man håller på med. Man är alltså väldigt koncentrerad i det man håller på med. Nummer två. Agerandet och medvetenheten liksom går ihop. Så alltså vår medvetenhet är liksom bara den aktiviteten vi håller på med. Vi är helt försjunken i det vi gör. Nummer tre. Förlust av självmedvetenhet. I och med att agerandet och medvetandet flyter ihop till ett så känner man liksom inte det här självet längre utan man är nästan aktiviteten. Nummer fyra. Och i och med att man är aktiviteten och agerandet och medvetandet har flyttat ihop till ett så känner vi en stor kontroll över aktiviteten. Så det är nummer fyra, kontroll över aktiviteten. Nummer fem, tidlöshet. Och tidlöshet är alltså det här med tidsuppfattningen försvinner. För håller vi på med något riktigt kul och vi är i flow, då upphör vår tidsuppfattning. Det kan gå flera timmar utan att vi märker detta. Nummer sex. Den här aktiviteten har ett eget värde. Det är liksom inte bara målet med aktiviteten som är roligt eller som stimulerar oss. Utan det är själva aktiviteten i sig som har liksom det egna värdet. Det vi gör är kul i sig. Förutom de här sex komponenterna då som Mihaly hade så har det också lagts till lite komponenter. Den första då av de här extra komponenterna då är direkt feedback. Det är någonting liksom när vi gör någonting och vi får direkt feedback. Som jag sa tidigare det här med dans, man känner att man sätter dansstegen. Eller fotboll, man känner att man liksom lyckas. De andra av de här extra komponenterna då som har lagts till är att man känner att man har potentialen att lyckas. Det är alltså inte något omöjligt uppdrag man håller på med, utan det här kan jag faktiskt lyckas med. Det behöver finnas en balans mellan utmaningen och våra förmågor. Det får inte vara för svårt för då får vi ångest och då klarar vi inte aktiviteten. Så till exempel i fotboll så kanske vi har för duktiga motståndare så gör att vi inte hänger med, vi kan inte spela och då kommer vi inte in i liksom flow. Men samtidigt får det inte vara för enkelt. Vi får inte vara så att vi är väldigt duktiga i till exempel fotboll, att vi tunnlar varenda motståndare och gör mål när vi vill. Det kanske är kul ett litet tag men sen blir vi uttråkade av detta. Så där hamnar vi inte heller i flow. Inte för svårt och inte för enkelt. Och vi kan ställa upp detta i en graf. Liksom, där vi har liksom, utmaningen mot våra förmågor. Och då måste vi motsvara liksom, utmaningen efter våra förmågor.
Och det behöver inte vara precis exakt liksom längs en linje, utan man säger att det finns en flow-kanal eller en flow-channel som finns där. Så det finns liksom utrymme för att göra det kanske lite svårare, lite lättare. Det behöver liksom inte vara exakt efter precis våra förmågor. Av de här extra komponenterna som har lagts till, det är att andra behov upplever man inte längre. Alltså det här man känner liksom hunger, det är helt borta, törst och allt sånt. Man upplever inte det längre. Och man kan själv kanske relatera när man håller på med någonting riktigt roligt, man kanske spelar spel eller någonting, att när man kommer ur flowet, när man kommer ur det här roliga, så känner man att man behöver gå på toaletten. Man är jättepissnödig till exempel. Och det är också typiskt för flow, att man inte upplever de här behoven som till exempel att behöva gå på toa, hunger eller törst. Så vad ger flow då för utfall för oss människor? Ja, det beror ju lite på vad vi gör för någonting, för vi får ju en ökad prestation ofta i den här liksom aktiviteten vi håller på med. Så vad det är nu för aktivitet så ser vi också en liksom högre prestation. Men vi kollar också på liksom lärande inom utbildning. Är man i flow, då tenderar man till att lära sig mer. Dels för att man är mer motiverad att fortsätta och faktiskt göra aktiviteten. Men också själva läget i sig verkar liksom göra att vi kan justera liksom vår prestation efter den feedback vi får. Så i lärande, vad det nu är, skolan eller man lär sig ny rörelse i dans eller liknande. Där ser vi också liksom ett positivt förhållande då till läget flow. Och vi ser också ett positivt förhållande till vår livstillfredsställelse, alltså vår lycka vi känner i livet. Så de som upplever mycket flow känner sig ofta mer nöjda med livet över, liksom överlag. Så hittar man hobby eller någon idrott, vad det nu kan vara, så mår man oftast bättre, och det är delvis för just för att vi är i det här flow-läget mera. Men något som vi också kan relatera till flow är gaming, alltså tv och datorspel. För i tv och datorspel så handlar det ju mycket om lycka, man spelar ju för att det är roligt. Och man pratar om immersion, immersion på engelska. Det är när man känner sig ett eller att man är i spelet. Och det här går ju väl med liksom flow-begreppet, när man känner sig en med aktiviteten, när liksom medvetande och aktiviteten går ihop till ett. Och vi känner också motivation av spel, det finns ju prestation i spelet att liksom uppnå. Och i spel finns det klara mål, det finns ju att man ska klara en bana eller någonting. Man får ju direkt feedback, man kanske tar skada i spelet eller förlorar. Och det finns ju också en utmaning i spelet, ofta kreativitet och problemlösning är också viktig i tv-spel för att klara en bana eller liknande. Och man upplever ju ofta en tillfredsställelse som sagt i tv-spel. Genova Chen är idag en känd speldesigner och han har varit med och gjort många spel. Men han blev delvis känd på grund av ett liksom masterarbete han gjorde, alltså en masteruppsats som han skrev då om det spelet som han hade programmerat och designat. Och detta spel kallas för Flow. Och det är inte ett slumpmässigt samband där mellan flow och flow-teorin som vi har pratat om idag, utan han baserade hela den här spelets design och uppbyggnad på just flow-teorin. Och så här ser spelet ut. Och det här är ett spel som är väldigt avslappnande, men ändå ska liksom framkalla flow, menar Chen. Det är ett minimalistspel med små vattenvarelser då som äter varandra, och så utvecklas man över tid. Så man går liksom från att vara en liten vattenvarelse och så växer man. Och där växer också utmaningen, precis som flow-teorin liksom förespråkar. Och vad han tänkte då när han gjorde det här spelet var att det skulle inte vara för svårt, men inte för enkelt. Och det skulle liksom finnas en mekanism som gjorde att när det blev för svårt för spelaren så drog man ner det då, så man hamnade då i den här flow-kanalen. Och det kom ut på en massa olika spelenheter, bland annat PlayStation Vita, men vi har också på PlayStation 3 och PlayStation 4, PlayStation Portabel, och så kom det också ut en sån här som man kan spela i webbläsaren då på en dator.
Så det här spelet släpptes faktiskt kommersiellt efter att han gjorde den här studentuppsatsen då. Den blev så pass uppmärksammad. Chens uppsats finns faktiskt tillgänglig på hans hemsida. Så den ska vi faktiskt titta på nu, men det finns också en länk här nere om ni vill läsa hela uppsatsen. Jag har nu tagit upp introduktionssidan på den här surfplattan. Och om vi går ner då i inspiration då i introduktionen så ser vi redan här då att vi har den här grafen då på flow. Där det handlar då om att ha en utmaning och en förmåga då, och däremellan kommer då flow-kanalen då som vi har pratat om. Så redan här står det lite då om själva flow-teorin. Och går vi vidare i Foundation så är det mer utvecklat då vad flow-teorin handlar om då. Han tar också upp de olika liksom komponenterna då, det som jag kallar det för komponenter, men här kallas de då för elements, där han listar de här olika då. Och de här komponenterna behöver ju då finnas i hans spel, precis som han konstaterar då i den här uppsatsen då, för att man ska uppleva flow. Och han lägger också till här då under Foundation något som kallas för Dynamic Difficulty Adjustment. Och detta kan vi översätta på svenska som dynamiskt justerande av svårighet. För vi får ju inte hamna utanför den här flow-kanalen för att vi ska fortsätta uppleva flow. Och det är mekanismen då, Dynamic Difficulty Adjustment, DDA eller DDA, som är mekanismen då för att hålla oss då i flow-kanalen. Och under Design Flow så utvidgar han den här teorin, och han tar också upp liksom mer aspekter då ur speldesign, hur man ska hålla sig inom den här flow-kanalen då, som sagt. Och om vi går lite längre ner här så ser vi en ganska bra graf liksom för vad spelet bör göra för att hålla då spelaren inuti den här liksom flow-kanalen. Och hamnar man utanför så behöver spelet liksom komma in igen, och det är det som kallas för DDA då. Den här dynamiskt justerande av svårighet. Och i slutsatsen då, konklusionen, så gör han liksom en slutsats för hur man kan implementera då flow i spel. Men han ger också förslag på hur vi kan liksom applicera detta i andra media. Inte bara liksom inom tv-spel, men kanske också till och med utbildning, lägger han till det här med just flow-läget och DDA, det här med dynamiskt justerande av svårighet. Och dessutom då så gör han liksom en liten beskrivning av vad är nästa steg för det här med flow i spel. Och han har faktiskt släppt flera spel sedan dess, bland annat Flower kommer jag på nu, men det finns flera som jag listar här nu. Precis som Chen visade så implementerar ju tv-spel också psykologi. Det är ju viktigt att veta saker om människors beteenden och tankar då, som psykologin är, för att tillverka spel då som tilltalar människor som faktiskt vill spela spelen. Och jag har pratat tidigare om liksom den här relationen till film och tv-serier då, när jag pratade om Freud. Så det finns liksom i media överallt att man behöver tänka på liksom psykologi. Men vi ska också prata lite om när det kommer till spel och flow, när det kommer till beroende av spel. Flow är ju en väldigt behaglig upplevelse och är ju någonting vi ofta söker oss till. Vi vill ju liksom hålla på med de här aktiviteterna som aktiverar det här läget flow då. Och en av dem är ju som sagt då spel, tv-spel och datorspel. Och här behöver vi liksom ha fokus, engagemang och som ger oss liksom lycka. Och det påverkar ju vårt beteende då, som sagt, vi söker oss till detta. Och vi ser också att det här påverkar liksom vår hjärna och våra neurotransmittorer. Dopamin utlöses när vi spelar. Vi får belöning och vi känner oss ju tillfredsställda när vi spelar. Så därför kan det faktiskt bli lite av ett beroende av att spela spel. Och det är ju så lättillgängligt också. Det är bara att sätta sig vid datorn eller framför tvn och spela sina tv-spel. Vilket gör också att det blir lätt så att man vill göra det här väldigt ofta. Och ibland blir det lite för ofta. Och vi ser faktiskt en hel del människor som spelar på tok för mycket spel liksom, som gör att de kanske inte jobbar lika mycket eller lika hårt eller inte träffar sina vänner liksom lika mycket. Så det finns vissa risker
risker då med att spela tv-spel och göra det lite för mycket som gör att man hamnar för ofta i det här flow-läget och just av spelen som gör att andra saker lider runt omkring. Så då har vi kollat på flow-teorin då av Mihaly med det svåra namnet som vi ser här igen. Och flow handlar ju då när vi är in the zone, när vi känner oss en med uppgiften vi håller på med, när vi tappar tidsuppfattning och vi känner att vi har full kontroll över allting liksom som vi gör. Och vi känner ofta liksom den här tillfredsställelsen och det har nytta i utbildning, i livstillfredsställelse, motivation och så vidare. Och vi relaterar ofta detta till sport och olika typer av hobby som till exempel spel och tv-spel och datorspel som vi relaterade till idag. Vi kollade på Genova Chens masteruppsats som då relaterar till spelet Flow. Och vi avslutade också lite med liksom varningens finger. Att spelar man för mycket så kanske man upplever det här flow hela tiden som gör att man vill komma tillbaka hela tiden för att vara i flow-läget. För det är ju en behaglig upplevelse. Men det kan också göra att man börjar strunta i övriga saker i livet som vi ser hos vissa människor. Att de spelar för mycket och det här sociala livet eller kanske skolan kommer åt sidan eller jobbet och liknande. Så det finns en varningens finger där för att uppnå flow för ofta då när det kommer till spel. Så stort tack för mig idag. Hej då!